Där jag skadade armen, det var i, jag jobbade då på ett jordbruk. Ja, då tänkte man ju så att man kommer inte att kunna ens knyta skor och ingenting. Det var ju såna här enkla vardagliga sysslor. Bara det blev ju ett stort problem när man började fundera. Och då var ju valet och kvalet, ska jag amputera eller ska jag försöka leva vidare med en arm som inte fungerar? Det var ju jämnt och ständigt ont, så det var ju lite diskussioner så här sinsemellan. Och då kom jag överens med min sambo. Det är det bästa, amputera den och få en bra protes dit. Men då visste jag inte att det fanns de här. Utan så det påverkar ju, visst påverkar det ju familjemässigt också. Men som idag, mina barn tänker inte ens på att jag har. De brukar ibland fråga mig att, så här, att var är din riktiga arm? Och samma om de tittar på några bilder som är från typ 97 eller 98 när man har varit utomlands eller något sånt där på resa. Då tittar de ju då att, ja men du har en arm, vad konstigt det ser ut. Men de är vana att se mig med den här, de har inte sett mig med någon riktig arm. Och samma ju med alla släkt och bekanta och så här. Så det har som, jag vet inte, det har sjunkit in för alla, så att det är som inget. Det är ingen som tänker, i början var det ju hela tiden att ja, men jag ska hjälpa och lyfta och jag ska hjälpa och göra dittan och dattan. Så att det var, vad ska jag säga? Det tar ett tag att smälta det, men sen så blir det vardag av det. Jag tror det är så att de ville ha en person som bor kanske här uppe var jag bor då, i Haparanda där vi har kallt klimat, vi har hyfsat varmt på sommaren. Och sen har jag ett rätt så fysiskt arbete i och med att jag kör lastbil och maskiner. Så att jag använder ju armarna hela tiden, så att säga. I privatlivet snickrar jag och håller på, så att om det var det då som valde, gjorde att jag fick det som först då. Det var mer än coolt, man förstod inte det på en gång utan det tog ett tag att smälta det. Jag trodde att det skulle vara en rutinoperation bara den dagen man fick elektroderna inopererat. Men det var det inte. Det var, jag var enda i världen och det fanns ingen annan då. Ja, den har ju blivit, det har blivit mycket intervjuer, det har blivit tv, det har blivit tidningar och alla känner igen mig i affärer. Och, arbetsmässigt tycker jag det är ingen som ifrågasätter någonting om man klarar av eller inte. Utan det är som allting som, vad ska man säga, det bara flyttar på. Och sen är det ju, det är klart, det är många som frågar typ barnen. Ja, din pappa har en robotarm och allt sånt här. Så det är som, det berör ju alla. Och sen vet ju, alla känner ju till en sån här liten ort som Haparanda. Så det går ju som inte att vara i skymundan, så att säga.